Legend X. Toppserien från St. Croix med SC5-grafit. De är fjäderlätta de här spöna. Matt oliv finish som är väldigt motståndig mot repor. Jag har själv använt Legend X-serien i säkert 2 år nu och ja, de håller jättebra. En design som jag tycker är otroligt modern men ändå går mot retrohållet. Jättetrevlig finish med det här oliva då och moderna logotypen. Splitgrip fast ändå med kork och lite mer avrundade delar. På de här sitter ringar i med titanium. Så det gör ju också att spöna blir väldigt lätta. Det finns en himla massa spön i den här spöserien. Men vi på Mojobots har valt att ta in ungefär 8 stycken. Allt ifrån jerkbait, crankbait, spön till riktiga jig-haspel-stickor. Som är supersnabba och superstriva. Och även lite finess-spön. I serien finns även ett par stycken schyssta spön för att fiska downsize-gädda. Till exempel det spöt som är 8 fot 11 tum. Ett helt fantastiskt downsize-spö. 7-4 också jättefint gösspö. Framförallt använder jag de här till just gös och abborrfiske med både haspel och multirulle.